Innan skivan börjar på allvar vill vi påpeka att detta är en inspelning från Ädelton, grammofonskivan med två sidor, med sådana artister som Hildur Svensson, Ingeborg Eklund, Svante Törnlund samt den sjungande nattvakten Eskil Persson, som just slagit igenom, men en ändå i samma rara och glada natt. Ja, ska du ha telefonkatalogen här med fortsätten? Egenton, där kan ni väl trycka på lappar och lägga bredvid. Själva utrymmet från mig, så det är bara 43 var kvar. Jag får verkligen be köparna om ursäkt här. Ska anmäla det för Svenska skivförbundet, ja. Om då min musikbeledsagare Allan Johansson och hans piano är klara, så ska jag börja med att recitera två dikter av Nilsson. Nilsson, som kom fram som skald i förra veckan, så sent som i tisdags eftermiddag, väljer gärna motiv från djuren och från bygden eller från någon annan redan äldre avliden skald som han vet brukar göra ett gott intryck. Jag läser först Du lilla, lilla duva du. Allan. Du lilla, lilla dumma duva du. Allan, vi har repeterat så många gånger. Ming ska det vara. Du lilla, lilla dumma duva du. Bra. Du får väl inte snuva nu när du på långa röda ben spatserar kring i solens sken. Men Nilsson nöjer sig inte med den dikten hur lång den än är. Högst har han kanske nått i sin centrala naturlyrik, som jag här ska läsa en dikt av. Mina händer fladdrar. Ja, kom ner, fladdrar. Ja, fladdrar. Tack. Mina händer fladdrar ut över bygden, in i skogen. Människor ligger kringströdda på marken. En ensam kissemurra avvaktar i dunklet. Tre fötter vandrar ensamma utan mål, utan att ända något mål. Mållöst och meningslöst, och ändå så betydelsefullt. En låda. All right, jag tar lådan. Vi ser här. En låda, en tvål, 25 öre. Två tvålar, 50 öre. Två hekto falukorv, 1,10. Slå på stort då. Rabatt, 3%, 9 öre. Summa, 64 öre. Mina händer fladdrar. Ut över bygden, upp genom luften, bort över havet. Nej Nilsson, nu har du fubbat och lånat här. Men ut i dunklet, det stilla och tigande avvaktar som i versen här ovan. En ensam liten kissimurr som säger miau, miau, miau. Hur outgrundligt. Jag är ganska gripen själv här. Så har jag då med mig en ny liten sångtrupp. The Six Sus got in syskonen Borg. Ska ni komma fram alla sex här och tala om vad ni heter? Varsågod. Borg. Ja, förlåt namnet då. Borg. Ja. Och ni ska sjunga vad för något? Ja, vi tänkte ta den här under Jonas. Nej. Stopp, det räcker. Fy skäms, gå, sitt och skäms till nästa sida. Ni ska inte komma och störa mig här utan vidare. Så ja. Då ska jag istället läsa ett avsnitt ur min läkarföljetong. Syster Greta på kirurgen. Den belida majsolen lyste och brann på det friska påskriset i den långa sjukhuskorridoren där lilla nya syster Greta stod i sin nya stärkvita sjuksköterske systerske dräkt. Det var bara hennes tredje dag på sjukhuset. Men ändå, hon log tyst för sig själv. Tänk så mycket som hade hänt, tänkte hon. Hon hade knappt tänkt tanken till slut förrän det bullrade till där borta vid dörren. Och ut kom hennes hjälte, unge doktor Olof Krampe, gåendes med sitt höga, ljusa hårfäste som en krona av ljus. Men Allan, inte där då. Olof, min hjälte, sa hon tyst. Hon hörde honom komma närmare och närmare. Och fast han hade flera andra stora läkare i sitt sällskap och just skulle till att operera och allt, så böjde han sig ner som i förbifarten och lyfte upp hennes huvud mot sig. Du lilla stumpa, sa han och strök henne kring hakan på henne. Det gick som en stöt genom henne. Du lilla stumpa, hade han sagt. Så hade ingen annan förut kallat henne. Och då visste hon ens så snubblande djupt hur mycket hon älskade honom. Doktor Krampe, hans kollega doktor Pedersen, harklade sig. Vi ska till nu, doktorn. Doktorn har inte sytt ihop än. Med en resignerad gest vände sig doktor Krampe och gick, fortfarande med sitt hårfäste som en krona över sig, in i operationssalen. Och medan han sydde samman snittet med sina spretiga små pojkstygn, aviga och räta om varandra precis som han själv, kom han längre och längre bort med nålen medan han tänkte på Greta. Se hur doktorn syr,
ropade översköterskan. Nu får vi sprätta upp här igen, bet hon av hans näsa. Bet hon av hans näsa? Jag så förlåt mig, följetongen är så ny så jag har inte hunnit sätta ut punkter än. Men de ska komma. Bet hon av. Hans näsa uttryckte den största förvåning. Kära hjärtanes mig, sa han. Kära så hjärtanes, vad har jag väl gjort? Jo, doktorn har sytt ihop allt som finns. Det ska jag tala om för överläkaren. Och att doktorn flörtar med syster Greta också. Och doktorns mamma ska få veta. Och doktorns fru. Härmade han henne. Så stilig han är, tänkte syster Greta andlöst där hon stod utanför och lyssnade. Så stilig han är. Och i detsamma kände hon hur hon besinningslöst sjönk och sjönk och sjönk allt djupare. Håller syster på och leker med hissen hela dagen, sa vaktmästaren. Upp och sprätta hon också. Se så. Och så ska vi ha lite sång igen, en av de få bitar jag själv kan sjunga. Var snäll mot din fyrfota vän. Var snäll mot din fyrfota vän. Ty en anka kan vara någons mamma. Hon bor helt alen i en damm. Dit solen sällan tittar fram. Nu tror ni att visan är slut. Och det är den. Om då det så sin syskonen Borg har grälat färdigt nu, så kanske vi får höra lite mer av dem. De har varit vänliga nog att skicka in en lapp här med namnet på låten. Få se här. Du ska ringa hem. Du ska ringa hem. Du ska pingla på. Nej, det kan inte vara. Det är en privatlapp till mig, förlåt. Här är deras SS. Flitigt bil med honung heter den. Väldigt vad med djur det har blivit på skivan. Det riktigt kryllar och kräller av dem. Duvor och sparvar och ankor och hakor och bin. Och bin här igen. Ödesus in syskonen Borg, tack. Flitigt bi med honung har vänt hemifrån sin färd. Såken tuck i tös. Så skott gumman, så skott. Rofa sitter nu John Blundin vid din huvudgärd. Inte så nära John. Johnny, jag ska sitta där också du. Tack. Över bergen stiger runda månen stor och klar. Och så blända av, fågelmor tack. Fågelmor i bot har sagt god natt åt fågelfar. Det halvljus. Stjärnor åt dig nicka. Minken tuck i flicka. Sov du lilla så. Dröm så djupt. Och mig trallar. Dröm så djupt en tuck i tös. Här du har en hand. Dröm så djupt. Hade jag väckarklockan? Tryggt och varmt du vilar. Se här, halv sju. Ja, det räcker. Så du kutten, så skönt så jag.